Herr talman! Jag tänkte även med Mattias Karlsson ställa frågor kring Sveriges nationella säkerhet. Fyra partier i denna kammare, Alliansens partier, säger nu ja till att Sverige ska utreda frågan om ett svenskt Natomedlemskap. Att de rödgröna partierna säger nej väldigt kategoriskt var väl ingen förvånad över. Men jag är väldigt förvånad över Sverigedemokraternas inställning i den här frågan. Det är inte min sak att tolka Sverigedemokraternas väljare. Det måste Mattias Karlsson göra. Jag såg dock i en opinionsundersökning att Sverigedemokraternas väljarkår är den mest NATO-positiva i Sverige efter Folkpartiets. Och därför så är ert ställningstagande väldigt svårbegripligt. Jag tycker det finns tre skäl för att titta på frågan. Det finns tre skäl för att Sverige borde gå med, men åtminstone våga titta på frågan. Första är ju att det skulle stärka Sveriges nationella trygghet och säkerhet. Det andra är att jag tycker att det är angeläget att behålla amerikansk närvaro i Europa. Snart tröttnar skattebetalarna i Mellanvästern. Man flyttar över sina resurser till Stilla havsregionen och struntar i Europa. Men det är angeläget för Sverige och Västeuropa att amerikanska närvaron finns kvar. Och för det tredje så handlar det om att tillsammans försvara den västerländska demokratin. Det är väldigt svårbegripligt, Sverigedemokraternas motstånd. Inte bara mot NATO-medlemskap, men till och med att ni är emot att utreda en förutsättningslös utredning och söka kunskap om denna fråga. Så varför, Mattias Karlsson, varför är ni rädda för mer kunskap om NATO? Tack. Mattias Karlsson, varsågod. Tack, herr talman. Jag kan förstå dem som i dessa tider av oro, ökade spänningar och konflikter vi söker sig en trygg hamn och att man kan tro att NATO är just den trygga hamnen. Jag tror inte att det är lösningen på våra problem. Jag tror att vår alliansfrihet och neutralitet har tjänat oss väl. Jag tror att det har gett oss en unik position i världen där det handlar om att kunna medla i konflikter och på andra sätt tjäna en konstruktiv roll. Och jag kan inte med gott samvete göra mig beredd att skicka svenska pojkar och flickor, män och kvinnor i döden för andra länders intressen. Om vi ska ha en försvarsmakt i Sverige så tycker jag att den ska vara inriktad på att försvara Sverige. Och det är det som jag tycker att vi ska kunna begära av de män och kvinnor som tjänstgör i försvarsmakten. Att skicka svenska män och kvinnor att dö för andra länders energiintressen eller andra intressen i andra delar av världen är någonting som jag skulle ha väldigt svårt att kunna sova gott om nätterna med om jag hade varit med och deltagit i det. Sen tror jag att den ände vi ska börja egentligen är väl frågan om resurserna till försvaret. Om jag har förstått rätt så vill NATO att man spenderar 2% av BNP om man är medlem. Och där är vi ju väldigt, väldigt långt ifrån det målet i det här läget. Och tyvärr så, även om retoriken har varit ganska hög från Folkpartiet under ett tag nu när det gäller resurserna till försvaret, så såg vi ju inga substantiella resursökningar till försvarsmakten under den tid som Folkpartiet satt med i regeringen. Tack. Tack. Jan Björklund, varsågod. Herr talman, jag tror att de många väljare som har röstat på Sverigedemokraterna som kommer från de borgerliga partierna är väldigt besvikna på de där beskeden om säkerhetspolitik. Jag tror Sverigedemokraterna kommer att behöva, det är ju er sak, men ni kommer att behöva fundera på den här frågan en gång till. Därför att det är nu uppenbart, den här frågan blir nu på allvar. Det har under 15 år egentligen bara varit Folkpartiet som har lyft frågan. Men nu är det fyra partier som gör det. Och det blir på riktigt nu. Och ni behöver ju inte bära den här. Socialdemokraterna har någon neutralitetsnostalgi. De andra rödgröna har någon antiamerikanism. Men jag förstår inte riktigt vad det är av det som ni behöver känna er som bärare av, som ligger till grund för detta, utan det handlar om att stärka Sveriges säkerhet. Vi ligger i ett mycket hett område i Europa och att vi skulle få hjälp av andra i en sån här krissituation, ett ryskt hot, det är väldigt svårt att förstå varför vi skulle säga nej till det. Det är annat än att på något sätt att ni är så mycket emot allt som är utländskt så att vi ska inte ens få hjälp om vi blir utsatta för hot. Om det är grönt, tack, man kan se. Mattias Karlsson, ordet, varsågod. Tack, herr talman. Jag tror på att vi måste vara väldigt försiktiga med de krav som vi ställer på de män och kvinnor som ansluter sig till försvarsmakten som tjänstgör där. Och jag som sagt, jag tycker att begära någonting annat än att man ska
ta risker för sitt eget land, att man också ska göra det på andra sidan jordklotet för intressen som inte är ens egna, som inte är Sveriges intressen. Det skulle jag ha väldigt svårt att kunna leva med. När det gäller säkerhetsaspekten av frågan så är det väl dubbelt, skulle jag vilja säga, tror jag. Det är klart att om vi skulle stå inför ett rejält invasionshot, vilket verkar väldigt osannolikt i det medellånga perspektivet, så hade det förmodligen varit väldigt gynnsamt att vara medlemmar i NATO. De mer sannolika säkerhetshoten mot Sverige i form av terroristattacker, ökad instabilitet som finansieras från utlandet och andra saker. Det är inte alls säkert att ett NATO-medlemskap skulle bidra till att öka vår trygghet och säkerhet. Det kan ju tvärtom bidra till att dra in oss i konflikter som vi idag inte är en del av. Då var det replikskiftet avslutat.